Inte så stark är jag inte. Tony är. Är du inte lika stark som Tony? Nej, Nej. inte så stark. Det är inte jag heller kan jag säga det. Men du har ätit mycket va? Ja, jag har ätit mycket kött har jag gjort. Och ändå är jag inte lika stark som Tony. Han har ätit ännu mer kött. Sån gillar du va? Lite socker. Du och jag gillar grapefrukt. Och mamma också. Jag har ramlat lite socker här. Jag har ramlat lite socker här. Mycket socker. Ja. Vad gör vi med den andra halvan då? Då ställer vi ett glas här. Den andra halvan, vad ska vi göra med den? Den som jag la in i kylen. När ska vi äta den? Imorgon. Imorgon ja, för då är det lördag. Ja. Ja. Vet du var mamma är någonstans då? Ja, i Kina. I Kina ja. Vem hälsar? Spruta på dig. Ja, det gör det. Vem är de hälsar på i Kina? Spruta på mig nu. Ja. Det är så de första bitarna. Spruta på mitt ansikte. Där. Vem är de hälsar på i Kina? Vet du det? Rico. Vilko ja. Men är farmor hemma hos dig? Vi ska åka dit imorgon och äta påsklunch du och jag. Köttbullar och så. Inte mamma. Nej, inte mamma. Mamma är i Kina. Nästa vecka så ska du gå till dagis några dagar. Och jag ska gå till jobbet. Sen kommer mamma hem igen. Jättebra. Tog du en? Ja, jag får äta bit. Det ska jag. Ska du få det? Ja, jag tror också det. Puss. Vilken gör det här? Tidigare där. Ska du dricka lite sånt? Du kan sölta i det sånt. Det var en bit rör. Sån där. En bit sån, en lite sån. Men därför jag fick göra så. Vad är det som knastrar inne? Det vet jag inte. Är det något som knastrar i? Ja. Ja, men det är socker. Det är sockerbitarna. Det är sockerbrickarna. Ja, alltså små sockerbitar. Och en till pappa. Jag vill ha den sista sen. Ja, vet du vad du ska få? De här 2 sista ska du få. För att du är så snäll. Ska vi åka och titta på skor till dig idag, Lotus? Ja. Sommarskor. Se om vi kan hitta någon bra affär som säljer sådana skor. Där får du den sista. Så får jag ta lite gammalt sånt här som ligger kvar här i. Den var god idag också. Det sprutar på dig där. Det är helt kladdigt är det. Så ja. Det gillar du va? Och han har lite kärnor där. Så. Vet du vad vi ska äta för lunch idag, Lotus? Nej. Vi ska äta kycklingbitar på McDonalds. Du fick den. Ja. Kycklingbitar på McDonalds, det tycker du om va?
Kan vi visa mamma vilket fint väder vi har där ute? Titta! Strålande sol. Ja. Mm. Jag satte på. Ja. Ska du vinka till mamma? Får jag se? Så kan vi visa Kan man inte se? Fredrik och Karolina det nya köket. Kan man inte se? Kan man inte se mamma? Nej, man kan inte se mamma. Hon är ju i Kina. Hon kan titta på detta i datorn sen. Men jag har gjort imorgon ju. Jag gjorde det imorgon. Jag har inte ont i magen. Nej, vad bra. Ska du vinka till Viggo? Får jag se? Ja, det kan du göra. Så. Ska du där? Kan du räcka ut tungan ännu mer? Nej. Det går inte det.